dig. Ja, hejsan Tore. Mitt namn är Mastak. Jag ringer från en hemsida som heter mmanytt.se. Det hörs väldigt dåligt, Janne. Mitt namn är Mastak. Jag ringer från en hemsida som heter mmanytt.se. Jaha. Och jag skulle vilja ställa några frågor till dig om det är okej. Okay. Varsågod. Varsågod. Bara så du vet, jag spelar in allting. Så ifall det är någon fråga du inte vill svara på så är det bara att säga inga kommentarer. Okej. Okay. Yes, då kör vi. Har du lust att förklara den här händelsen med angående David Bjelkheden? Vilken händelse? Att han har blivit straffad 2 år för att ha dopat sig. Nej, det är riktigt att han har blivit det, ja. Men har du lust att förklara hur det har gått till? Han har blivit testad med ett otillåtet medel och sedan har dopingkommissionen anmält det till dopingnämnden och sedan har dopingnämnden fattat beslut om det. Och din titel, du är ordförande i dopingnämnden då, eller? Jag är ordförande i dopingnämnden. Okej. Okay. Så som och jag var den som var med och tog beslut. Du var med och tog beslut, okej. Okay. Ja. Jag tänkte det här straffet. Från Davids sida så anses ju den här dopingen som ett misstag. I sådana fall, varför så hårt straff? Dels så... Det finns ingenting inom dopingreglerna som kallas för misstagsdopning. Det gör det inte. Däremot så finns det regler som gör att man kan sätta ner straffet om man dels bevisar hur det har kommit in i kroppen, dels bevisar att det har inte varit i avsikt att förbättra prestationsförmågan. Och har det kunnat bevisas då i Davids fall? Han har inte talat om vilket preparat han har ätit som har innehållit det förbjudna medlet, nej. Så därför hade han inte talat om hur han hade fått det i sig. Okej, men om man gör det så kan hans straff sänkas då, eller? Det kan det göra, men han ska också i så fall bevisa att han har inte gjort det i prestationshöjande syfte. Jag förstår. Nu undrar jag, varför gick ni inte ut med det här när ni fick reda på det vid första gången vid A-testet? Först och främst så är det någon som åker ut och testar honom. Det brukar vara en patrull på kanske 2, 3, 4 personer som åker ut och testar på plats. Mm. Därifrån så skickas A- och B-prov till ett laboratorium. Och så småningom får man alltså ett resultat därifrån och det skickas då till dopingkommissionen som är ett organ inom Riksidrottsförbundet också. Dopingkommissionen underrättar då den misstänkte och frågar, vill du ha B-provet analyserat? Mm. Och så småningom då så blir även B-provet analyserat och då först anmäler dopingkommissionen detta till dopingnämnden. Så dopingnämnden har fått besked om detta någon gång i början på det här året om jag inte kommer ihåg fel. Men jag tänkte på det synd om svenska MMA-fans och arrangören själva som gick miste om Davids match. Ja, så det förstår jag också. Men frågan är då vem som borde ha informerat om detta. David har ju själv fått besked om detta. Det har han fått i samband med att B-provet är analyserat i december 2010. Han har ju vetat om att båda proven innehöll det förbjudna medlet. En gång till, har du lust att upprepa det där, David? När vi får beskedet från dopingkommissionen att de anmäler detta till dopingnämnden, då skickar vi det till
dels till den misstänkte. Sedan skickar vi det till hans förening och vi skickar det också till aktuellt specialidrottsförbund. I det här fallet är det väl Svenska Bud- och Kampsportförbund, tror jag att det var. Har du lyssnat? Så vi har informerat på det sättet. Däremot så går vi inte ut och talar om vilka som är anmälda, det gör vi inte. Har du lust att upprepa, när fick David reda på att både test A och B var positiva? Ja, det kan jag inte, alltså jag har inga handlingar kvar i det. Men alltså, för det första så var det så att det var en match i oktober. Mm. Var det inte så? Det stämmer. Och sedan är det en, testar man alltså A-provet. Mm. Därefter bestämmer sig David för att han vill också att B-provet ska testas, ska undersökas. Och då får han betala det själv. Mm. Och jag har för mig att resultatet av B-provet kom i december. Okej. Okay. Så att i december har alltså han fått besked om att både A- och B-provet innehöll förbjudna substanser. Okej. Okay. Sedan när detta kommer in, då säger sig dopingkommission att då har de gjort sitt. Då anmäler de detta till dopingnämnden någon gång i januari, om jag inte minns fel. Januari eller februari har de anmält på honom till dopingnämnden. Då skickar vi de papper som vi har fått in, så skickar vi det till den misstänkte för yttrande, för han får ju komma till tals hos oss. Mm. Men vi skickar det också till Specialidrottsförbundet och vi skickar det till den berörda klubben. Det låter som mycket pappersarbete. Det är en del pappersarbete, det är det, men det är inte särskilt mycket, det är det inte. Ja, men hade det inte räckt med en instans där de både ger straff och testar och... Ja. Nej, det ska vara olika personer som testar och ger straff, det tycker jag definitivt. Det ska inte vara den polis som stoppar dig på gatan, ska inte också döma dig. Nej. Nej, för jag tänkte bara så att man får ner förhandlingstiden så att det blir kortare, så man får reda på svar mycket snabbare. Så gör man ju, ibland gör man ju att det går snabbare, det gör man. Men det finns möjligheter att snabba på det hela. Det finns en tröghet även hos oss på Riksidrottsförbundet till exempel att vi har inte utnyttjat möjligheten att skicka mejl allt för mycket. Mm. Det vill de inte göra på Riksidrottsförbundets kansli. Sedan är vi då en del som reser runt och arbetar, till exempel Magdalena Forsberg. Mm. Och är hon borta på VM i Ryssland en vecka för det här med skidskytte, mm. ja, då får hon inga papper under den tiden. Okay. Hon vet ingenting för att allting skickas hem till hennes bostad. Borde man inte anställa fler personal då? Nej, det har ingenting med det. Borde anställa någon som kan trycka på en mejlknapp. Ja.